smash. Det var inte meningen att trycka på den knappen. Okej, Luton, det finns något att luta. Skeleton King! Han slår ut en min. Han var fast, det här var ju luft. En riktigt bra bossfight alltså. Mobs. Man flyger ju åt helvete. Jag kan fortsätta... Oj, jag använder fel svärd på honom. Det är konstigt att inte gjorde det. Jävlar. Jag använder mitt diamantsvärd på honom så det är lugnt. Ska vi låta honom komma ut det här så inte jävlar vilken knockback. Ja, det var helt sjukt. Minions help me. Ah. Jag kan då. Oj, vilka swag boots han har. Den snubben här. Jag fick en morot av honom. En morot. Jag är inte illa morot. När du sa det lanserat mig tyvärr. Jag gillar inte morot. Jag tar upp allt jag är. Vad droppade han? Han fick en sån där krona. Oh yeah! Fan vad nice. Armor 2, hell yeah! Vad är detta nu då? Jaha, musicdisken ska hit. Jag fick ett par vackra byxor så någon kan få de här byxorna. Mine. Här får ni lite ruttet kött, det är jättegott. Här har jag gott. Behöver du byxor? Enplantade. Det här jag är byxfantast, det är lugnt. Tack. You have killed the skeleton king. Seriöst, han droppar massa skit. Den deployade Gold Nuggets, Potion of Healing och Nysas Beauty... Nysa, det är någon som... det är Infinity, Unbreaking och Power. Någon som vill ha Horg, den här. Den är också Infinity. Min. Så. Okej, okay, let's get inside that mansion now. Jag har redan bättre på. Ja, man kan göra så, men... Before engaging any herobrines, I call it, men jag TPS inte mer. Det är... We should look around for upgrades and visit the shop. Ska vi göra så att den som säger det i texten läser det i sin penis, vad heter det? Ska vi göra så i framtiden? Så blir det lite mer så här inlevelse. Jag har väldigt lite mat just nu. Och jag vet att man kan köpa mat här borta. För rot fresh. Jag har två gold nuggets, så det kan vi... Är det samma sätt som min? Just det, Alvin, du fick inga gold nuggets va? Nej, jag fick bara massa ubranor. Du kan få en... Jaha, okej. Alltså, de är så vackra. De är otroligt vackra. Jag kan inte snacka med dem. Den där hjälmen är så jävla nice. Jag bara köper massa mat just nu. Hur snackar man med dem? Alltså... Man har gott flickan. Vad vill de ha? Jaha! De vill ha 4 gold nuggets. Men det har ju inte jag. Vanish potion. Man kan inte köpa något här. Jo. För att Alvin har en occupied. Hej. Nej men, en gold nugget för en berserking potion. Jag köper 2 berserking potions. Så kan du tanka med dem. Jävlar. Jag plockar alltid upp allt om någon anledning. Jag älskar det. Ska vi se, vad kan jag köpa av den här jäveln? Ska jag läsa quest 3? Ja, gör det. Det blir perfekt. Vänta lite, Alvin, nej det var inte. Quest 3? Typ gold nuggets. Vad sa du? Hur var det du fick? Nej, vänta lite. Nicest bow, beauty. Bow. David, fick du gold nuggets? Jag fick 2 stycken, men jag köpte berserking potion på dem. Aha, okej, okay, så det är så du gjorde, okej. Fel, alltså. Ska vi se, Potion of Regeneration. Ska jag läsa quest 3? Ja, gör det. Quest 3. Get in the mansion and find all the acolytes. 1. Rita the spider. 2. Sato the mage. 3. Benetha the witch. Kill them all to access Herobrine and stop him from summoning the Wither to our world. Det här låter helst. För regnar också precis när jag började läsa det. Fan vad nice. Precis, hos Oscar. Det är Herobrine. Vi måste få snabbt nu. Det var Herobrine. Wow. Det var något väldigt typ fyrverkeriaktigt som flög i luften. Det var en pil. Det var ett spöke. Sexa. Spooky.
nu drar vi till den här mansionen. Ja, just, vi har inte läst den här på ett tag. Get intervention, fine. Jag dödade nyss något. Get in the mansion and find all the... Okej, vi ska in... Ja, det var... Vad är det här nere? Oh la la, vad är det här? Inget. Mm. Du... Det var inget där, det var bara fälla. Vilken läskig oska. Nej, det var inte alls någon loot där, tror jag inte. Förresten, om ni behöver potions så har jag typ otroligt många. Okej. Okay. Jag har en berserking potion och två potion of regeneration. Vad fan? Han har projectile protection, tror jag, eller ser du som har det? För de typ studsar av honom. Som en häst. Okej, jag tänker slänga ner regeneration 2 och regeneration 2 instant. Oh, jag täckte upp en sån. Så, nu ligger några potions där på golvet som ni kan ta, om ni vill. Skor! Jag trodde det var mantskor. Vad sa du att det var? Fan, det var inget. Det här är inte jävligt sett. Sådär. Vänta, vad skulle vi hitta för något? Vi ska hitta... Aretia the Spider, Sato the Mage och Beneta the Witch. Jag bara läser så för att jag älskar att läsa med sängelsk dialekt. Det är underbart. Okej, vad står det här? Boss fight Beneta the Witch. Ska vi inte farma lite först, eller ska vi gå direkt på bossen? Har vi något att... Eller, jag vet inte. Om det är en Minecraft Witch så kommer vi att... Hör ni det ljudet? Vadå? Ja, men jag har potions. Eller, just det, vill ni ha potions? Jag har typ 6000 potions. Nej, jag har... Så nu. 5 stycken. Vadå? Det är typ en... Det vi har. Inte jag, det där var Herobrine. Herobrine. Det är säkert något i fontänen, det är aldrig något i fontänen. Här är en knapp. En knapp. Sorry. Den öppnar något, hej då, suckers. Nej, men det ska också vara. Smash potion of regeneration och den där. Vi kan inte ta sönder den, va? Nej, alltså det hade varit så jävla nice. Och ha den på sig. Ja. Fucking swag. Oh, jag är tidigare kul. Jag älskar att man inte kan griefa den här mappen också. Ja. Jag insåg inte att det här var en stor dörr som var öppen. Det här ser ascoolt ut. Oh, här har vi några mobs. Här har vi inte varit. Ja. Han har diamond sword. What the fuck, vad är det för något? What? Jag dörren. Jag var svinsnabb och skitliten. Jag fick ett enchantat diamantsvärd. Fucking well. Fan vad inte sött det var. Wow. Vad fan var det där för liten jävel? Uh-huh. Jag fick sharpness 2, bane of anthropods 1 och smite 1 med ett diamantsvärd. Jag har redan sharpness 2, bane of anthropods 1 och smite 1. På ett diamantsvärd. Alla de här tomma. Vilken jävla skräm. Det är lite skit. Han är gullig, aldrig rör honom inte. Han är bara missförstått. Äcklig, ja. Precis, han borde dö. Hej. Jag söker igenom alla de här, se om de har något roligt i sig. Han här håller en kycklingklubba. Han också. One hit kill, hej Albin. Jag också det. Där är till även. Hej baby. Ja. Men han är bara missförstådd. Åh, kolla vilken fotställe. Åh, där är en till! Fan vad äckliga de är. Äckligt snabba. Men den är snabbare än mig! Jag springer efter honom så snabbt jag bara kan. Kan springa i elden? Är det någon som små jävlar? Ja. Försökte du just? Nej. Vad skulle jag försöka något sånt? You silly boy. Penis. Åh, jävlar vad stark jag var. Är det någon shit här? Jag vet inte. Det var inte meningen att angra dig. Det var inte meningen. Ja, vi kan vänta lite. Är det här en boss här? Jag är snart död. Det är ingen kossa. Det är en grisman. Jävlar, jag är snart död. Ho, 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 ho. Det är lite mat på den här banan. Han svälter den tiden. Jag är ledsen. Okej, okay, Alvin, jag kan... Vi försöker... Alltså, vad fan är det för fel på den här jäveln? Kan han äta? Oh, yes! Okej, jag får allt loot som han droppar, okej? Okay? Jävlar, vad stark han var! Han är nog en elitmål. Ja!
Ja, jag tror han är... Åh, oh, jag är snabb! Men fan, vänta. Ja, det var... Till och med det var han så var det du. Äntligen han droppade Angelic Set Helmet med Protection 1 och Unbreaking X och Protector. Ja, ah, det är typ samma. Så det är boots och helmet. Jag är snabb. Och sen en gold nugget. Och ja, det var typ det. Vem vill ha? Jag kan ta en hjälm. Här. Oh, jag fick en tenacity hjälm. Den såg jag aldrig. Jaha, det var... vill du ha de här skorna? Nej, det är lugnt. Du kan ta dem. Jag har... Like skor ser rätt ut. Jag håller kvar i goldnuggeten. Jag förstår dig. Malek kommer bara stjäla dem. Och absolut jag. Oh, furnaces. Det hade jättemycket mat i sig, säger vi. Alltså, som du tog. Åh, nej, all... det är sån här salladsbar här. Mm. Salladsbar. Jag kan äta lite ruttet kött. Det är gott. Ja. Ja, ah, men du som mainstream som gör värsta indiandansen över elden har shout. Jag vet inte hur indian sjunger. Hålla över... Nej, jag vet inte. Typ. Det borde ju dock finnas någon... Aj, okej, okay, jag. Jag trodde det fanns något bakom elden, men det var bara smärta. Okej, okay, ska vi ta oss an The Witch of Eternity-ism? Ah, vänta, jag fastnar på... Ett räcke. Den här trappan, det var min... Det är min trappa. Det är, det är mitt lavafall. Det här är Enderman. Jag fick en pärla. Oh, en annan boss. Sato the Mage. Jag tycker vi ska... Lätt, så jag vet inte. Jag tycker vi ska måste Sato. Han låter jättesnäll. Alltså, häxor har jag väldigt, väldigt, väldigt svårt för. Jag har fått upp damp. Så jag tycker vi kör med Magen först. Kolla på mig. Jag vet, you'll have the honor. Kolla på mig. Ja? Jag häxar. Häxa, uppe på bokhyllorna. Uppe, bakom er. Häxors! Men vad fan, du gjorde ju bara... Nej! Malek, det där är fusk! Det är surt. Okej. Okay. Hur gjorde ni? Be ready. Jag vill...